Ich glaube, wir haben den. Hi, jemand, stell vor. Och så lättar vi här, så, och så går vi ner så. Sänker du farten lite grann? Ja. Du svänger lite vänster tror jag. Ja. Det är solsidan också gäller ju. Ja, just det. En bra sätt med här, ja. Han ligger där klockan 10. Klockan 11. Ja, det ser jag. Men kan du svänga runt? Sväng runt. Sväng runt här. Tryck lite mer vänster, så ja. Ja. Lite rakkurs. Seglan som vi har nere under oss, ja. Okej. Okay. Så håller du dig här i detta, denna svängen så att du står närmare honom. Vilken algblomning. Ja, den var kraftig. Ja. Vi kan notera den på en mening. Vi fick Hej då, Jerry. 1700.
trånga blåsar i alla fall. Vad sa du? Ja, det var trånga blåsar. Ja. Herrljunga Martin David påbörjar avancerad flygning i Hannelund 1100 minus. Så. Ja. Bara normalt in här. Ja. Så gör vi en looping då. Okej. Okay. Ja. Ja, jag med. Då ökar jag farten till 180. Ja. Och så lättar vi här. Så, och så går vi ner så. Härligt. Här var skönt. Och så tar vi bara en skansväg här också. Ja, ja, visst. Jag har känt på det med. Det var skönt. Herrljunga Martin David avslutar avancerad flygning under Lund 800. Ja. Så. Gjorde vi looping? Ja, vad roligt. Två loopingar och sen en wing over. Ja.